We need to make a change now. For the future. One family. One goal. One ton life. Will they make it? Alla vet att vi måste göra en drastisk ändring av vår livsstil för att kunna leva ett klimatneutralt liv. Men vad innebär det egentligen? Hur långt kan den teknik och kunskap som finns idag ta oss på vägen mot ett uthålligt liv? För att ta reda på det startade vi tillsammans med Volvo och Ahus projektet One Ton Life. Det blev Hanna, Jonathan, Alicia och Nils Lindell som fick chansen att bli testpiloter i projektet och som fick flytta in i One Ton Life-huset i Hässelby utanför Stockholm. Varken de eller vi hade förväntat oss det enorma medieintresse som följde. När de i januari 2011 flyttade in stod världspressen på tröskeln och intresset hölls uppe under hela projektet. Familjens ansträngningar att leva klimatsmart spreds via sociala medier och satellitsändning runt om i världen. One ton each per year. Sky's Gerald and Cooper reports. Minimalt utsläpp av koldioxid. Carbon footprint offering a six-month stay in an eco house. Ett nybyggt specialhus. Innan projektet startade bodde familjen i ett stort 70-talshus och hade två bensindrivna bilar. Deras koldioxidutsläpp uppmättes till 7,3 ton per person och år, ungefär som genomsnittet i Sverige. Bara genom att flytta in i det klimatsmarta huset och använda elbilen så minskades utsläppen drastiskt. Nästa steg handlade om att ändra beteende och sätt att leva, hur de skulle konsumera, resa och planera klimatsmart. De lärde sig att äta och laga klimatsmart mat och att minska onödig energianvändning hemma, till exempel att inte duscha för länge. Istället för att åka på skidsemester till Alperna med flyg så reste de till Åre med tåg. Familjen förde dagbok över allt de gjorde, vad de åt, handlade och hur de reste. Chalmers tekniska högskola och Stockholms stads miljöförvaltning beräknade deras koldioxidförbrukning varje vecka och kommenterade resultatet online. Resultatet överraskade oss alla. De lyckades minska sina utsläpp med 60% till 2,8 ton med bibehållen livskvalitet. Men Lindells ville utmana sig själva och se hur långt de kunde gå. De kom ända ner till 1,5 ton innan de gav upp. Här är en summering av Vattenfalls bidrag till projektet och Lindells klimatsmarta liv. Energy Watch. Ny, smart mätutrustning med analysverktyg som visade hemmets elförbrukning i realtid och hjälpte till att hitta energitjuvarna. Energiexperten Lasse Ejeklint som gav råd hur de överlag kunde leva mer energieffektivt. Solceller på husets fasad och tak producerade familjens behov av el och tankade elbilen. När solen inte sken fick de komplettera med el från Vattenfalls vattenkraft som är nästan helt utan utsläpp. När huset producerade mer el än som behövdes skickades överskottet ut på elnätet till nytta för andra elkonsumenter. En smart laddbox till elbilen visade kör- och ladddata i en mobiltelefonapp och på datorn. Och så förvärmde den bilen när det var kallt. Och det här bidrog våra partners i projektet med. Volvo personvagnar som stod för elbilen Volvo C30 Electric. Ahus byggde det klimatsmarta huset. ICA delade med sig av sin kunskap om klimatsmart mat och huset var utrustat med Siemens senaste och mest energisnåla vitvaror. Det finns ett intresse för vad man gör åt klimatproblemet. En tredjedel av de vuxna svenskarna har uppmärksammat One Ton Life. Av dem säger 30% att de vill göra konkreta åtgärder för att minska sitt eget koldioxidavtryck tack vare One Ton Life. Och hela 20% säger att de redan har gjort åtgärder inspirerade av projektet. Jag tycker att det var ett otroligt spännande projekt som verkligen faktiskt har överträffat mina förväntningar. Jag trodde inte vi skulle komma så långt som vi gjorde. Och redan det här första steget när familjen flyttade in, att vi nästan inte riktigt halverade, men vi kom en väldigt god bit på väg som visar att dagens teknik faktiskt finns där. Men sen att vi lyckades komma ytterligare så långt med hjälp av mer kunskap och rådgivning tycker jag fortfarande är helt fantastiskt.